Vi pratade mycket att forskning är viktigt. Läkare också viktiga för produktutveckling. Men någonting också som är viktigt, det är ställe, det är lokaliseringen. Alltså på vilket ställe befinner sig bolaget. Vi är mycket nöjda och stolta att vi befinner oss i Uppsala. Och det här Uppstart-konferens som vi befinner oss nu på lördag 11 november visar sig att det är största event, största startup-konferens i Sverige. Och det känns att Uppsala är inte life science capital Skandinavia längre. Alltså det är också huvudstaden för entreprenörskap, för startup-rörelse på något sätt. Alltså det är mycket imponerande och vi är mycket stolta och glada att vi inte har bra forskning, vi inte har bra tillgång till infrastruktur, till läkare, men också att vi befinner oss i Uppsala. Och här vi känner dessa vibes, alltså som krävs för utvecklingen av produkter, utvecklingen av affär och att gå framåt så fort som möjligt. Vi hörs nästa gång. Hej då!